Ja, det är det stora framtida användningsområdet. Jag räknar med att det kommer att ta en 5 till 10 år tills det är ekonomiskt hållbart att göra. Det går alltså inte att komma upp i så höga volymer till de låga priser som krävs än. Men tekniken är på väg och väldigt mycket investeringar görs just nu inom den utvecklingen då. Bland annat Solasign, ett företag, har sålt väldigt mycket algolja till US Navy, faktiskt amerikanska marinen, som testkör sina båtar på det här just nu. Och det har gått väldigt bra. Men då är det ju inga marknadsmässiga priser vi pratar om på Dell-oljan, utan det har de fått köpa för ganska dyra pengar. Så det är tekniskt möjligt ändå att komma upp i hyfsat stora volymer, men det är inte möjligt att göra det till ett pris som är konkurrensmässigt med olja idag. Eller någon annan biodiesel från någon annan energigröda. Utan det som går att göra idag, det är produkter då som kräver lite mindre odlingsvolymer, som olika färgämnen, pigment, omega-3-fettsyror som används i kosttillskott och modersmjölksersättning och sådär. Så att det kan man göra, och det görs redan idag runt om i världen. Vi kommer att börja med att producera troligtvis ett färgämne, ett pigment då, som man kan använda inom medicinsk diagnostik. Men även inom kosmetika och livsmedel. Och sen ska vi också försöka att samtidigt producera omega-3-fettsyror. För vi tror väldigt mycket på det här man brukar kalla för ett bioraffinaderikoncept. Att man tar hand om alla de värden som uppstår i produktionskedjan. Och det finns egentligen inga tekniska hinder för att om du odlar en alg och extraherar en produkt, att du samtidigt också extraherar fler produkter då. Samtidigt då som även den restmassa som kommer att bli över när vi har producerat vår lilla pigment eller vår fettsyra, den kan man sedan sälja av som fodertillägg för fiskodlingar eller grisuppfödning, kycklingfarmer och så vidare. Då kör vi långtradare och bilar med alger. Vi kör flygplan framför allt med alger. Flygindustrin är väldigt intresserad av det här, för att det som är så fantastiskt med den råolja som man får fram från mikroalger är att den är väldigt lik den fossila råoljan som vi har, vilket gör att du kan tillverka alla de bränslen som man idag gör med fossil råolja och även flygbränsle. Egentligen är det inte särskilt svårt att odla alger. Man odlar dem i någonting som man kallar för fotobioreaktorer, som man kan föreställa sig olika slangar eller rörsystem, för att alger lever alltså på solljus och koldioxid och lite näringsämnen, och det är väldigt viktigt att ljuset kommer åt från alla håll och kanter. Så därför försöker man bygga system där de blir utsatta för så mycket ljus som möjligt. Solen räcker i Sverige åtminstone 9-10 månader om året om man befinner sig i södra Sverige, som vi gör då i Simrishamn. Vår vision är att Sverige hoppar med på tåget här och tillämpar mikroalgbaserad teknik i många fler tillämpningar än bara det vi kommer att göra här i första skedet. Att man använder mikroalger för att rena rökgaser från koldioxid och använder den biomassa man får fram till någonting värdefullt då, inom både livsmedel eller bränsle eller produktion av mer värdefulla molekyler som vi gör. Att man också tittar på det här med möjligheterna till att producera biodiesel eller jetbränsle då med hjälp av alger. Det är min vision, och att vi framför allt då när vi som Sverige ändå har ett väldigt gott rykte internationellt inom cleantech och framför allt biobaserade bränslen, att vi också visar våra framfötter här.